kanske någon gång också forskningens inriktning med lokalt präglade frågeställningar. Och studier visar också att ju mer humanistiskt orienterad en tidskrift är, desto fler är de refuserade artiklarna. Och skillnaden beror i huvudsak på att enigheten om vad som är vetenskaplig standard inom en disciplin är oklar. Och genom artikelmodellen gör anspråk på att återge genrekonventionen så följer att de texter som inte följer den modellen, de är då anmärkningsvärda på något sätt, till exempel dåligt skrivna i forskarvärldens ögon. Och svenska forskare inom humaniora utgör ibland just små diskursgemenskaper. Och trots möjligheter att delta i större sammanhang har de utvecklat genrekonventioner som delvis är lokala och därmed inte konkurrenskraftiga i internationell mening. Och det här är frågor som på allvar måste diskuteras och föras in i varje forskningsbeviljande råd och i forskarutbildningarna inom samhällsvetenskap och humaniora om vi ska få någon ändring till stånd vad gäller forskningens kvalitet, giltighet och därmed av intresse för internationella publiceringskanaler. Och i det sammanhanget kan en ordnad och effektiv publicering via open access underlätta och kanske ge oanade möjligheter. Tidskriften som publiceringsmedium är väl utprovad under lång tid och det är svårt att se att den kan ersättas. Och även om det förhärskande granskningssystemet med peer reviewing kan kritiseras i många avseenden har vi inte sett prov på något bättre verktyg. Men forskarna måste tillskansa sig mer inflytande över tidskriftsmarknaden och ställa krav för att trygga sina egna intressen. Alltså agera mer självständigt gentemot de nuvarande förlags- och tidskriftsägarna och redaktörerna än vad som är fallet idag. Dels arbeta för fri tillgång till artiklar på nätet, bland annat genom kvalitetssäkrade open access-tidskrifter. På så sätt kan den vetenskapliga marknaden förändras framöver vad gäller tillgänglighet och flöde. Men det handlar också om att få till stånd egna effektiva förmedlingskanaler som faktiskt når ut i världen. Att finnas med som en aktör bland andra i det globala vetenskapliga systemet. Att bidra till kraftfulla och plattformsliknande förmedlingskanaler på nätet genom open access. På en mer fruktbar nordisk, europeisk, internationell nivå. Det kan på ett effektivt sätt bidra till att förändra dagens situation. Att höja kvaliteten i forskningen inom humaniora och samhällsvetenskap. Och som följd få en ökad publicering av artiklar i prestigefyllda tidskrifter. Det kräver ett omfattande arbete, engagemang, kreativitet och ett intensivt nätverksbygge. Men ett sådant arbete ger utdelning. Och det vet jag själv väl genom 25 års utgivning av en engelskspråkig referee-tidskrift Nordicom Review för medieforskningen på nordisk basis. Nordicom står för Nordisk informationscenter för medie- och kommunikationsforskning och det är en institution inom Nordiska ministerrådet och vi finns vid Göteborgs universitet men har nationella avdelningar i alla nordiska länder. Och vi arbetar efter 2 huvudfåror, kommunikation och samverkan inom forskarsamhället och kommunikation och samverkan mellan forskningen och samhället. Och båda är viktiga delar i forskningens kvalitetssäkring. Och Nordicom är många saker på en och samma gång. Det är en dokumentationscentral för medieforskning, det är ett förlag med tidskrifts- och bokutgivning, det är ett forskningsinstitut som följer medieutvecklingen. Och vi rymmer också det av UNESCO initierade International Clearinghouse on Children, Youth and Media. Men här finns en växelverkan mellan den nationella, nordiska, europeiska och internationella som ständigt ger ett mervärde. På den internationella arenan så är Nordicom i förstone känd som ett förlag. Tidskriften Nordicom Review utges både i tryckt form och som en open access-tidskrift på nätet. Och syftet är att sprida nordisk medieforskning i det internationella forskarsamhället och bidra till samverkan mellan nordiska forskare och forskare i andra delar av världen. Den tryckta versionen har 1700 prenumeranter i drygt 130 länder utanför Norden. Totalt är upplagan 2200. Vanligen har tidskrifterna av den här typen 300, kanske max 500 exemplar i upplagan. Och spridningen är för oss en avgörande betydelse. Stor spridning leder till, om kvaliteten är god, referenser och citeringar i många olika sammanhang, återpublicering i andra utländska tidskrifter och antologier och därmed ytterligare genomslag i olika index. Samt representation i internationella portaler, plattformar på nätet inom ramen för open access. Och inte minst leder det till kontakter och samarbetsmöjligheter med forskargrupper i andra länder. Det nordiska forskarsamhället vad gäller medie- och kommunikationsforskning har alltså en egen tidskrift med ovanligt god global spridning. En kanal som är oberoende och en del av forskarsamhället. En tidskrift som anses så intressant att världens största bokförlag för ett tag sedan ville köpa den. Trots att den inte finns med i Social Science Citation Index, för den rubriceras som regional.
Nordicom är väl etablerat i hela världen och har på många håll blivit en förebild för regionalt samarbete. För det är tveklöst så att det nordiska samarbetet har varit avgörande. De nordiska länderna ger en möjlig bas att arbeta utifrån, där varje enskilt land skulle inte räcka till. Och med det här exemplet från Nordicom så vill jag visa på vikten av samarbete inom och mellan ämnen, över disciplingränser och inte minst samarbete över landsgränser. Allt i syfte att stärka forskningsmiljöerna, att utveckla fruktbara diskursiva samhällen. Och att forskarsamhället själv skapar effektiva plattformar med viss långsiktighet för ögonen. Genom nationella, nordiska, europeiska och andra mångnationella projekt. För att komma till tals i det internationella forskarsamhället. Och här kan Open Access rätt använt vara ett mycket viktigt verktyg för att nå det målet. Kanske ett nödvändigt verktyg. I sammanhanget är det också fel att påminna om att vi idag måste behärska såväl vårt eget modersmål som engelska i vetenskapliga sammanhang. Om forskaren skriver på engelska måste språket vara av godtagbar kvalitet. Dålig engelska försämrar möjligheten att få artikeln publicerad. Idag är kunskapen i engelska en hake för många forskare. Medvetenhet om skillnaden mellan vardagsengelska och vetenskapsengelska är inte alltid klar. Många överskattar sina kunskaper. Och det är oerhört viktigt att erbjuda språkgranskning och ibland även översättning. Det kostar, men det är det pris som vi som små språkområden måste betala om vi vill vara med på forskningsfronten. Särskilt viktigt är det här för humanister och samhällsvetare vars främsta verktyg är ordet. Men det finns också en annan sida av saken. Vilken måttstock ska användas vid bedömning av samhällsvetenskap och humaniora? Hur rättvisande är internationell publicering? Finns det en fara med att driva frågan om internationell artikelpublicering för långt? Vad innebär det att det vi idag kallar internationell publicering i huvudsak är publicering inom det angloamerikanska området? Ofta tenderar det nationella nordamerikanska forskarsamhället att bli lika med det internationella forskarsamhället. För samhällsvetenskap och humaniora är det kanske inte ointressant att ställa frågan om vilka konsekvenserna blir för vår kunskapsutveckling om internationaliseringen sker på bekostnad av vetande och reflektion om det egna samhället och den egna kulturen. Hur påverkas till exempel vår samhällsforskning om vi i allt för hög grad inordnar oss i en nordamerikansk samhällskontext med en politik och kultur som i många avseenden skiljer sig från de skandinaviska samhällen? Och vad menas med kvalitet? Vilka indikatorer ska användas för att mäta kvalitet? Är internationell publicering i prestigefyllda tidskrifter ett givet mått på kvalitet? Idag betonas indikatorer som säger någonting om produktivitet och genomslag. Men sådana framgångsindikatorer säger inte självklart något om kvaliteten. Vi vet heller inte alltid varför någon citeras. Och ibland kan det ändå vara befogat att pröva validiteten utifrån ett samhällsvetenskapligt humanistiskt perspektiv. Det är alltid bra att ställa frågorna. Om mäter dessa indikatorer verkligen vad de utgör sig för att mäta. Och förlorar vi något väsentligt om vi alltför ensidigt hemfaller åt just den här typen av mätmetoder? Och har verkligen produktivitet ett självklart samband med kvalitet? Det här är någonting som Lunda-sociologen Thomas Brante har reflekterat kring, och han urskiljer 4 typer av forskare. Det är A som skriver 10 artiklar om året i prestigefyllda amerikanska tidskrifter. A skriver samma artikel gång på gång. Skillnaden ligger i titel, referenser och några innehållsliga ändringar. A besöker ofta internationella kongresser och presenterar ungefär samma paper år efter år. 90% gammalt och 10% nytt. Tillräckligt mycket så att de inte kommer i konflikt med tidskriftens copyright. Så är det B som skickar ut ett frågeformulär till 500 individer. Det innehåller frågor om några bakgrundsvariabler plus 50 andra frågor. Svaren behandlas i statistiska datorprogram och därefter så tar B bakgrundsvariablerna och några av de andra frågorna och skriver en artikel baserad på resultaten. Det tar 3 dagar. B gör samma sak med de andra variablerna och detta genererar 25 artiklar som publiceras i referenstidskrifter inom Bs område. Denna procedur upprepas år efter år och påvisar en omfattande produktivitet. C publicerar en artikel vartannat år. Artikeln är mycket välskriven, genomtänkt, originell och innovativ. D skriver en egen bok, deltar i antologier, publicerar artiklar i svenska tidskrifter och debatterar i medierna. Han håller sig ajour med forskningsfronten och skriver läroböcker som används i universitetsutbildningen. Men D skriver bara på svenska. Och enligt Brante då så kommer endast A och B att synas i de mätningar som idag förespråkas från många håll. Det vill säga publicering i internationella kvalitetstidskrifter.